Jag hänger inte ett rum. Ett rum skulle kännas kort rum med stug också. Och om det där är ingen strål här, hur kan det? Now, I'll sit in here, so now I'm going to make it. Does that make it out for you guys? Now, vad tänker du? Vad ska jag göra? Ska jag göra? Ja, ja, ja. Ja, så jag får på. Ska jag göra? Ja? Dames en heren, we gaan nog veel horen in de toekomst van Leen de Keizer. Dank u wel.